Och för mindre än en månad sedan stod det klart att UNESCO inkluderade den napolitanska pizzan på sin världsarvslista. Mm, och världsarven, där finns allt möjligt. Där finns ju ringmuren på Gotland till exempel och allt möjligt annat. Men nu finns alltså den här pizzan också på då den här pizzadagen som det är idag. Hur ställer ni er inför det här, detta faktum? Ja, att det är ett kulturarv? Ja, men det är jättebra. Vi var väl också med och skrev under på den här listan som var mer än 2 miljoner som skrev under. Och det är så här jättebra, för då kan liksom inte typ Pizza Hut komma och säga att det var de som hittade på pizzan, utan att, liksom att man försöker bevara traditionen och kulturen som ligger kring pizza i Neapel. Men vad är det, för att ni hämtar ju mycket inspiration från den napolitanska pizzan. Vad är det som är så speciellt med den? Alltså det som är speciellt med den, alltså det egentligen är liksom produkten napolitansk pizza, kanske liksom så här, inte det mest intressanta, men det som är intressant är liksom själva kulturen och traditionen som finns i Neapel. När man kommer dit som pizzabagare, då känner man sig liksom som en liten rockstjärna när man kommer ner. Bara pizzabagare från Sverige, liksom, då tyckte de är skitspalt. Ja, det ser du, har ju redan mjöl på tröjan, ja, så det är dags att sätta igång på riktigt. Det går snabbt, det tycker jag. Hur tänker man i klädsel? För ni sa när ni kom in så här, ni är inte rädda för mjöl, va? Nej, exakt. Man får inte vara rädd för mjöl, och jag vet inte, vill ni också... Men rött och svart är bra kläder när man gör pizza. Ja, det ska gärna synas så mycket som möjligt att man liksom är med i, är med i processen. Och ska du fråga dig, vill ni baka? Ja, det vill vi. Ja, kom in här då. Då börjar man, då får man liksom... Får risk att bli lite mjölig här då. Ja. Jag vet inte om vi ska flytta på lite grejer. Kanske. Och när man ska göra pizza, då börjar man ju alltid med pizzadegen. Bra steg. Så att här har vi liksom några degar. Och de här är gjorda i lördag, så de här jäst i 2 dygn då. Hur många degar har ni gjort sista dygnen? Sista dygnen. Idag ska vi göra 400, så att, efter det här, så att det här är lite uppvärmning. Okej. Så att den här jäst, och den är gjord på 50% av ett italienskt mjöl och 50% av ett svenskt mjöl. Och då ska jag visa hur man går tillväga. Ja, det behövs. Det behövs, exakt. Kan vi börja med att ta en deg här. För det här lägger väl grunden för allting i sig? Ja, exakt. Alltså, det är egentligen degen som är det intressanta i en pizza. Liksom. Då har vi en deg här liksom. Och då vill man liksom, den ser inte så rund ut här nu. Och då vill man få en rund, och då kan man liksom dra ihop händerna så här. Anders, du har ju ingen deg. Nej, du kan jag får en, jag tänkte jag skulle visa först här, men. Är det, om du vet att du bakar på en så att du hinner börja med margaritan, ja, som ska börja med, som är pizza nummer 1. Så försöker man spara lite kanter liksom, så att man kan trycka ut. Så du går liksom, du håller ihop händerna, så går det så här. Ut, in, och så liksom. Kan man göra lite så här med handen för att få den lite rå. Jag ska inte testa att kasta upp den i luften än. Nej. Nu fattar jag det här med mjöl. Ja. Precis, exakt. En pizzabagare måste vara lite smutsig. Ja. Annars är det liksom inte en riktig pizzabagare. Men tappar ni någon gång fortfarande? Tappar degen? Ja. Nej, inte så ofta kanske. Nej, ni verkar ha koll på läget. Ja, exakt. Så att... Men kör igång. Margarita var första pizzan. Ska precis, vi göra den? Så att nu har ni börjat lite med degen där. Men vi kan göra den på den här degen som jag hoppar lite mer. Den känns mer färdig. Man kan ta upp den lite som också. En ska man liksom dra ut den och stretcha den lite. Då kan man börja med liksom en sån där. Och då kan du få bre ut den om du vill. Det är lite, som att du ska fylla i en färglägga en, liksom en redig... Som en målarbok. Som målarbok, liksom. exakt. Och inte liksom, inte för den här kanterna sådär. Jag försöker lämna. Ja, men det där blir jättebra. Ja. Och så ska vi ha lite ost. Margarita kan ju vara den enklaste pizzan kanske. Enklaste, men också kanske den godaste. Ja, för vad är det med? Det är mozzarella och sen kör på lite basilika. Exakt, det är lite mozzarella. Och då använder man en ost som heter fiordilatte. Mm. Som är en mozzarella ost gjord på komjölk. Och det använder man för att den inte ska vara så vattnig i ugnen. Vad läckert. Vi kommer ju återkomma till er hela morgonen här. Och det blir mycket pizza under programmets gång. Denna heliga pizzadag. Första är avklarad. Tack så länge. Tack själv. Det är ju den stora pizzadagen idag. Det är nyårsdagen och det uppmärksammar vi förstås här i Nyårsmorgon. Och vilka härliga dofter vi har i studion. Tillsammans med Oscar och Eddie som precis tog ut en pizza. Det ser ju magiskt ut. Det blir bra. Ni har att göra idag kan man säga. Ja, det är, vi värmer upp lite för det som komma skall liksom. En sån där portabel stenugn, funkar de bra? Ja, det funkar skitbra faktiskt. De blir typ 500 grader varma och det går att liksom köra med gasol, så kan man köra med ved och det, ja, det är superbra. Tidigare så gjorde vi en margarita. Ja.
som ju är fantastisk i all sin enkelhet. Precis. Och nu går ni vidare. Nu går vi vidare. Nu ska jag visa hur man gör en, så vad vi kallar en bianca då. Som är med en rökt ost som heter provola. Mm. Som, ja, om ni vill smaka så, ja, gärna. Så kan man liksom. Mm. Det är inget speciellt okay. Så liksom. Men när den smälter och blir lite härlig så blir den jävligt god. Så då har vi lite provola. Så här liksom. Och det här... Ja, förlåt. Ah, nej, sorry. Nej, men det här, den kallas... Ni säger bianca, men många säger vita pizzan. Ja, vita pizza. Bianca är ju vit på italienska liksom. Just det. Du har italiensk påbrå. Ja, precis. Jag är typ morfar från Italien, så att jag har liksom varit mycket i Rom och käkat mycket pizza i Italien kan man säga. Är det där som själva pizzaintresset så att säga, har växt till liv? Ja, eller det är, liksom, det är ett matintresse som har liksom snurrat några varv och hamnat på pizza kan man säga. Ja. Vad tycker morfar om de pizzorna ni gör? Han är tyvärr inte med oss idag, men han hade nog älskat dem. Ja, det förstår jag. Ja. Fortsätt att guida oss med er Bianca. Bianca, okej. Okay, då har vi haft provola och så har vi haft fjordelatte, den här... komozzarella osten som så här, den smälter nice ihop med den här provolan och den rökt osten. Sen är lite rödlök, lite vitlök och körsbärstomater liksom. Och då åker den in i ugnen. Kan man säga. Tar man spaden så här. Lite mjöl kanske bara för att. Men ni två träffades ju under Sveriges mästerkock och ska vi förstå ju vart ditt pizzaintresse kommer ifrån. Hur är det med dig, Eddie? Ja, jag vet inte. Jag började på någon slags hobbynivå hemma och baka hemma. Och sen hakade jag på Oscar efter ett halvår ungefär. Så amatörnivå från början. Vad har du lyckats bidra med då till en italienare? Ja, jag kanske får fråga Oscar. Det är bäst på det att han är en riktig degnörd. Så han har liksom koll på alla jäsningsprocesser och liksom lägger mycket tid på alla detaljer som gör att det blir bra liksom. Vad är hemligheten bakom en riktigt bra deg då, undrar jag, som försöker göra pizza hemma ibland? Men jag kan tycka att det är lite svårt. Ja, det är lite svårt. Det finns många olika mjölsorter att välja på. Jag tycker en lång jäsning är det som gäller. Och att man kalljäser och varmjäser lite om vartannat. Sen får man hålla på att tänka på hur varmt det är ute och sådär. På sommaren till exempel så har vi den ute lite kortare och mer i kyl. Mm. Hur är det med vetenskap där? Ja, det är verkligen det. Det är det som är hantverket. Liksom. Ja. Men nu i ugnen då, vad är det som händer där nu? Nu händer ingenting för nu har vi en klar här faktiskt. Då kommer den ut så här. Då slicear vi upp den så liksom. Och sen då är det lite rucola. Så. Det är fräscht tycker jag med det på. Det är nice, exakt. Det passar bra till pizza. Och så får Eddie göra klart det här med lite, ja, jag kan ta lite citron. Jag läste att kebabpizzan, du har varit den mest omtyckta och beställda i Sverige under flera år. Men för några dagar sen kom nya undersökningar som visar att Vesuvio har gått upp. Jaha, okej. Fy fan. Äntligen. Det ser man. Ja. Smaken är som baken, som man brukar säga. Ja, det här ser ju fantastiskt ut. Och, provsmakar det? Man längtar till provsmakningen. Ja, så ja. Den kommer ju alldeles strax. Men vi kanske bara testar så att det blir bra tills dess. Ja, men gör det. Det är bra. Testa på det, Oscar och Eddie, och så ses vi om en liten stund. Ja, nu ska vi se om jag... Oh, titta! Fan, helt perfekt. Ja. Snyggt jobbat. Tack. Ser du, Maria? Det var verkligen rykande färsk. Ser du vad det är för pizza? Kebabpizza såklart. Vad ska jag göra? Ja, ställ den här. Ska vi... Ska jag ställa alltihop eller ska jag köra? Ja, du kan... Jag lämnar över det här. Ja, det är lugnt. Vi kör så här. Ja. Det är ju Oscar och Eddie som är med oss hela morgonen denna internationella pizzadag, eller nyårsdag om man så vill. Och kebabpizzan är en av era... storsäljare. Det kan man säga. Vi har en tradition att vi gör det varje nyårsdag. Så att det är bara en gång om året som den serveras, kan man väl säga. Men det ser ju väldigt grön och fräsch ut. Ja, men det är lite så här... Liksom en kebabpizza brukar ju vara väldigt sunkig i många perspektiv, men ganska bra när man är bakfull. Den här, vi försöker göra liksom lite fräschare och godare kan man säga. Vad utmärker just er kebabpizza, bortsett från att det förstås är kebabkött? Ja, det inser jag också att det är. Precis, och det som utmärker den här just är att det är riktig döner. Så att det är liksom kalvinalår som är tunt skivad och marinerad och satt på spett, olika skivor liksom. Och så grillas den när den snurrar liksom, som man har sett.
Och sen så är det lite rödkål och det är lite yoghurtsås på mynta och en rödsås och persilja och lite så. Det är väldigt god. Det smakar inte riktigt som jag som sån här sunkig. Nej precis, det är lite annorlunda kan man säga. Ja. För den här klassiska röda såsen, ja. Som ju många säger extra mycket sås. Extra mycket sås. Mm. Ja. Den har inte ni. Jo, men vi har en variant faktiskt. Den är på. Så vi har både vit sås och röd sås. Fast vi tog inte extra mycket kan man säga. Ja. Jag förstår. Ja. Men den här ugnen då som ni har haft mer konkat hit. Precis. Det är ju en stenugn. Ja, precis. Nu kommer jag för tredje gången samma på den här. Jag vet att den är varm. Ja, exakt. Jag bara kollar igen. Ja. Hur varm blir det den här? Den här blir nog, ja men den här är nog 450 nu, men den kommer upp i 500 också om man låter den stå så här ett tag. Men det är det som är grejen när man gör pizza. Det är två saker egentligen som är viktigt. Det ena är ju degen. Mm. Att man liksom har en bra kalljäst deg. Och sen värmen, vilket kan vara lite problematiskt att man inte kommer upp i tillräckligt hög värme när man är hemma. Man vill gärna ha en temperatur kring 350-400 grader i alla fall för att liksom få en riktigt bra pizza. Annars kan det bli att det blir lite för mycket knäckebröd, att den går lite för länge. Liksom. Men då kan man liksom använda en baksten eller så brukar det också bli ganska bra. Men den här den går på gas? Ja, nu går den på gas. Ja. Man kan köra ved också om man är sugen på det, men... Det passar bra med gas i studion liksom. Ja, portabel sak får man säga. Nu ska jag inte tjata. Ha kvar händerna. Ja, exakt. Ja. Men du nämnde att degen också var en väldigt viktig del i det hela. Ja, det är den viktigaste delen ska jag säga. Ja, och då har ni hälften svenskt mjöl, hälften italiensk mjöl. Man kan ju säga att vi liksom, hur vi jobbar på 800 grader är att vi liksom, man tittar på hur traditionerna är och då är det liksom att man ska använda 00-mjöl som är ett italienskt jättefinmalt mjöl. Som gör att man får en så här elastisk och liksom, ja, att man kan liksom stretcha degen utan att det går hål i den så egentligen. Och att den jäser upp fint. Men sen så adderar vi också 50% ett svenskt mjöl. För det finns så mycket svenska mjöl, fina mjöler och så att, för att få lite smak i degen också. Aha, så italienska mjölet smakar inte? Det är konsistens. Liksom mest konsistens. Liksom, hur kommer ni fram till det här? Prövar man sig fram? Ja, det är väl 1000 pizzor in. Liksom, ja. Så. Och så ändras det lite hela tiden. Ja, exakt. Också, så där. Man kommer på något nytt. Och så men kan det gå, liksom. Går det mode i det här? Eller är det så att olika pizzor får olika deg? Ja, det finns ju väldigt många olika typer av pizzor. Det finns ju dels napolitansk pizza som gräddas väldigt varmt och är ganska mjuk. Mm. Som det blir lite idag liksom. Men vanligtvis så sysslar vi med något som vi kallar för Stockholmspizza. Och då tycker vi att det är nice när det är lite krispigt och lite så. Så att det är liksom inte riktigt napolitansk som det ska vara. Utan det är liksom vår, som vi tycker är gott och det vi vill äta liksom. Och sen när vi kommer till Italien tycker vi att den här pizzan var inte riktigt bra. Nej, det är inte den italienska pizzan där hemma. Nej, alltså det finns mycket som är bra i Italien men det finns också mycket som är dåligt. De är ju väldigt låsta till tradition. Ni lyckades verkligen med degen, det var jättegod. Var det gott? Ja. Den här kebabpizzan som ju svenskarna har hyllat i så många år har varit den mest beställda i flera år. Vad tror ni den kärleken kommer ifrån? Det är väl liksom att man... Jag vet inte, det är väl att man gillar... Alltså, kött känns ju som att liksom många svenskar... Man vill ha mycket på pizzan och man vill ha mycket sås. Jag tror det här bygger på sås faktiskt. Mm. Att det är lite såsland i Sverige liksom. Och att kebabpizzan serveras ju traditionellt då med mycket sås liksom. Vad säger det italienska vänner om det då? Nej, de är väl inte helt med mig på den. Ja, varför hittar vi inte kebabpizzan när vi är i Venedig? Det är inte Venedig, fast i Milano faktiskt. Milano? Man, hittar man... där är lite liksom på tapeten kan man säga. Inte i Neapel än riktigt. Mm. Hörrni, ni är kvar hela vägen till 11.30, då vi avslutar nyhetsmorgon. Ja, yes. Och sen kommer ni få skynda iväg, för att ni har hektiska timmar framför er. Ja, det kan man säga. Det ska bakas x antal pizzor den här kvällen. Och x i det här fallet står för... Jag vet inte, vi får se hur många vi hinner, men tanken är väl i alla fall 450 pizzor. Så att, kör igång! Och då är det liksom enda tillfället för att komma och smaka den här fantastiska... kebab eller dönerpizzan idag. Ändå. Man kan göra den hemma också för att receptet ligger redan nu på recept.nu. Ja. Tack snälla. Om vi ska ha lite avsmak sen, vi har bara tjuvsmakat hittills. Och om en stund så ska vi prata vidare om det här. Och nu är det ju den stora heliga pizzadagen. Och här har vi... Finalen trodde jag att du skulle säga. Ja. Men nu börjar den. Nu börjar liksom. Det är nu klockan är 11:30, det är nu man får börja äta pizza. Ja. Berätta, vad har vi gjort? Då har vi till att börja med en margarita då, som är gjord på sammansamma tomater, buffelmozzarella, fjordelatte och så är det basilika, olivolja och salt. Jätte, jätteenkelt, men det är liksom queen of pizza.
kan man väl säga. The queen of pizza. The queen of pizza. Vad heter du? Kungen av pizza? Vilken är det? Det här är både kung och queen. Tack. Mm. Både kung och queen. Ja. Ja, har så har vi med. Då har vi Bianca då, som är med provola, fior di latte, vitlök, rödlök, datterini tomater från Sicilien, små körsbärstomater. Sen är det citron, rucola och parmesan och lite salt bara. Så, och sen var vi med. Sen har vi vår kebab eller då dönerpizza som vi väldigt gärna vill säga. Ja. Som är med, ja men det är med kall döner då och sås, röd och vit sås, sen yoghurtsås och en lite starkare röd sås. Fetaost, persilja och rödkål. Kanske jag sa det. Men och det här är så underbart. Man behöver inget annat än det där, eller hur? Nej. Det är klart, det är liksom... man ser hur ni har kämpat från klockan 8 ja. I morse. Mjöl på hela... Ja, exakt. Det är så här man ser ut om man liksom... Om man frågar vad ni själva ska äta till middag idag? Pizza. Pizza. Pizza alltså. Det är liksom eat pizza every day, som vi brukar säga. Men om man nu inte går och handlar pizzan utan gör den hemma, vilket tips vill ni skicka med som är det bärande? Bärande, det är att man ska liksom planera lite när man gör pizza. Att man liksom kanske börjar med degen då, dagen innan man ska göra den. För sent. För sent, exakt. Ja. Då får man komma till oss och köpa pizza. Man lägger allt krut på liksom supén, nyårsaftonssupén, och så glömmer man bort det här. Liksom. Ja. Det här var jättegott, ska jag säga. Ja. Ja. Mm. Ni får packa ihop så fort ni bara kan, för att ni har en lång dag framför er. Tusen tack för att ni var med oss, och tusen tack ni som har tittat.